Hej och välkommen till en ny vlogg. Ska du sova här nu? Vattnet är inte kallt. Jo. Nej. Jo. Det är olyckligt. Kolla! Är det här glas? Syra! Är det här glas? Syra! Vinglas. Fast grönt. Mamma! Tur i vattnet! Jag nuddade inte ens byxorna. Ja, nu är det kvällsfika på grön. Vad säger du till Birk? Ha? Är ni laddade på kvällsfika? Vad blir det idag? Det blir äppelpaj. Det är inte dåligt det. Eller hur? Ha? Det blir inte dåligt med äppelpaj, va? Du har ju badat, eller? Bara för att... I magen? Alltså, skönt. Ja, tur har jag väl att ta en morgondock imorgon. Ja, får göra det. Sätt det riktigt då. Tur! Med benen. Jag skulle vilja kunna göra det i fortsättningen också. Mm, det var varmt. Det är det jag säger, om du sitter riktigt. Lyssnar du? Stäng av dem här. Mm. Välkommen tillbaka. Vi är i ljusbilen där. Frukosten är avklarad. Barnen är snart påklädda. Och vi ska rulla vidare. Idag är det lördag. Och, nej, Birk! Jag ville bara hjälpa dig. Vi tänker att vi ska försöka och fixa klart. Här måste vi städa upp lite grann. Vi har lagt lite grejer här ute. Det var inte mycket folk. Jag ska bara försöka få på min sko så jag går ut härifrån. Ja, nej men vi ska ju åka ner till... Nej, jag glömmer alltid vad det heter. Karlskrona ska vi åka till. Vi måste vara där imorgon kväll. Så att... Nu idag och imorgon blir det sådana dagar vi måste förbereda. Man får inte ha gasolen på när man åker på båten. Så att vi ska handla lite grejer som vi kan ha som inte behöver kyla. Vi har en kylbag så tänker vi ta det i den. Men sen ska vi frysa ner någon flaska eller någonting med vatten tänker jag. Som vi sen lägger i kylskåpet när vi lämnar bilen på båten. Och... Ja, ska vara mat under dagen på båten. Sen behöver vi även fylla på vatten. Vi behöver tömma vatten. Och ja, lite sådär. Fix ordning inför att lämna landet. Så att idag... ja, vi kör neråt. Det är sagt bara lördag så vi har inte jättebråttom. Utan vi tar det lugnt ner. Då var det 6 timmar tror jag vi hade ner. Så om vi kör 3 timmar idag och 3 timmar imorgon så är vi ju i hamn om man säger så. Nej, Signe. Nej. Varför gör alltid barn så? Det är en blå knut. Drar jag ännu mer kommer man aldrig få upp den. Varför gör alla så? Och hur tänkte du att det skulle bli bra, Signe? Nej. Du är inte ensam. Alla barn gör så. Det är en blå knut. Jag drar ännu mer. Va, okej. Vänta, ska jag hjälpa dig? Ja, nej men så att vi ska göra oss i ordning och dra vidare. För att se om vi hittar något sånt att fylla på vatten. Tömma vatten till att börja med. Sen ska vi in på en affär. Och vi ska även in på Eko tänker vi. För vi ska bunkra lite grejer. Sånt som man köper i lösvikt. Som inte finns utomlands så ofta. Vi var ju på Eko förut. Ja, vi ska bara in och fixa en grej där. Vi var ju in, ja precis, vi var ju på Eko i Gävle. Fixa en grej. Vad tror du vi ska fixa? Tror inte jag. Vad ska vi fixa då? Jag tror inte ni kommer fixa något. Jag tror att ni kommer bara köpa saker. Ja, vi ska köpa en sak. Ska vi göra. Så de ska ju räcka hela vägen. Mamma, ja. Då blir det ingen iPad för då. Nej, inte för dig heller. Ja, nu har ni internet allihopa. Ja. En rök! Jag har 60. Bröken!
kommer vi fram där vi ska stå i natt. Jag vet inte vart vi är. Typ Värnamo kan hända. Vi var snurrade runt i Mora ganska länge men hittade ingen plats där, fullt överallt. Både betalplatser och för att frikampa. Så att vi åkte vidare och hamnade här. Och här är det faktiskt så att man, alltså det finns fyra platser för husbilar. Och det är gratis el. Man kan tömma toaletten och man kan fylla på vatten. Och allting gratis. Men nu får bara stå 24 timmar då. Skitbra. Fanns en plats ledig till oss. Så att den tog vi. Och jag tror också att det är något. Man kanske kan bada någonting. Jag vet inte. Lekplatser i alla fall. Skitbra. Perfekt. Jag var hälsa på några i Örebro och hon påminner mig om att de här ska man inte ha bak i håret när man kör bil eller åker bil. För att tydligen så har ju någon krockat med bilen och den här åkt in i nacken. Det vill vi inte, så det har vi haft den uppe på huvudet. Men här är vi i alla fall och jag kan slänga in lite bilder från där vi var och hälsade på. Och de hade kycklingar och vi fick lite ägg och barnen fick gå in och titta och plocka ägg och sånt där inne. Så det var kul. Snabb visit bara, men det är kul det också. Vi får se om det kanske blir ett längre stopp när vi åker hem igen. Men nu ska vi göra oss lite hemmastadliga här. Vi ska göra ordning mat och ja. Vi har lite grejer vi behöver göra. På måndag morgon lämnar vi i Sverige och vi ska skynda så. Jag har några mejl jag måste fixa och jag har lite sådana grejer som måste ordnas innan. För att när vi nu kommer till ett annat land så går ju internet på ett annat sätt. Då har man ju bara en viss summa och inte obegränsat som vi har här i Sverige. Det är hårt. Mamma, ja. Det är typ som en värdekvarn med rutschkana i. Är det? Ja. Ta med Signe så kan ni gå dit och leka. Erik, mamma, ja. du kokar sen. Det är fem. Sen bakar jag till mamma. Varför knäckte du ägg? Nej men, ja, du såg att jag hade knäckt ett ägg. Det var mamma fel. Jag har en hel platta med ägg från hönsen. Och så när jag satt i bilen, och så svängde pappa bilen. Och då åkte min telefon på äggen och krossade ett ägg. Men jag ska försöka ta det därifrån försiktigt så att vi kan använda det. För det håller liksom ihop lite grann. Och det var därför jag hörde någonting sån här äggkrasch. Ja, precis. Hej. Nu har jag bytt dem från när jag badade. Och nu ska jag gå ner till pappa. Kolla vad han gör. Och ja, det är väldigt varmt här. Och nu ska jag gå ner i dit. Nu kommer Ture! Tur! Birk! Hej! Hej! Är vi dom nu? Ja. Kolla lekparken! Den är enorm. Jag får veta enorm. Kolla här är turen. Pang. Nu tvättar då. Tänkte jag. Vi börjar med underkläden. Jag undrar vad det är. Men jag tänkte att när vi ändå står här där man kan fylla på och tömma vatten så. Jag köpte billigaste tvättmedel jag kunde hitta. Det här kör jag absolut inte med hemma. Nej. Jag har hört från andra att det här sätter, alltså det blir som cement i tvättmaskinerna. Hoppas det inte blir här nu då. Nej, men det är för att det fastnar. Ja. Okej. Okay. Alla stängde just nu. Ja, men så att jag tänkte passa på att handtvätta nu när det var möjlighet att handtvätta. Det var gratis elen. Ja, jättekonstigt men ja. Jättebra såklart. Uh-huh. Men det, alltså, jag har aldrig varit med om det förut att det är gratis el.
Nej, men det är el, vatten. Tomatoan. Det finns toaletter där nere. Ja, ah, fast de är inte fräscha. Nej. Någon dusch, men de står i en skylt att de har förstört. Mm. Ja, folk ja, det är ju tråkigt. Ja, det är tråkigt. Ja, det är folk som förstör. Ja. Men så ett bad finns det där. Ja, men så badet var ju också så här väldigt, ja, väldigt fint liksom. Ja. En liten som plaskpöl men ändå fräscht. För ja, det kan ju bli anspekligt. Men ja, den här den var det. Jättefint var det. Om till och med jag badar. Jag som aldrig brukar bada. Nej, det är ju fan sämre att bada med mig. Det. Så jag hoppar i. Nu badade inte jag idag. Men jag kände att jag inte hade... Jag vet inte. Jag var inte redo för det idag. Ingen bort. Kanske vi man. Ja, man gör jag det. Jag brukar inte bada i Sverige. Mitt motto är att jag badar utomlands. Så att... på måndag kväll kan jag börja bada för vår. Ja, nej, vi får se. Ja. Barnen var sugen på bada någon innan vi åker i alla fall. Så att, ja, det kan vara bra. Ja. Här laddar vi för fullt. Man passar på. Allt ligger på standby här, vet du. Det är så att man får passa på när man har el. Mm-hmm. Det är inte så ofta vi har el, som vi oftast frikampar. Vi kan ju ladda det mesta. Det som vi har problem med att ladda är ju till exempel kamerabatteriet. För det har vi ingen 12-voltsladdare till. Och vi har ingen sån här som man konverterar strömmen med heller. Mm-hmm. Vi tordes inte köpa en sån, för visst, alltså, själva grejen måste ju vara kompatibel med att kunna, ja, ändra strömmen. Det visste vi inte om det var. Så att, men nu passar jag på att ladda det här batteriet och ska vi byta och ska vi ladda upp det som vi har där också, så har vi två fulla batterier. Men jag tänker att i, nej men just jag sa det, jag tänkte att i Tjeckien brukar vi alltid bo på, heter det Pristan i camping? Mm. Det brukar vi göra varje år, de är ju så trevliga där. Men där brukar vi ju inte ha någon el att komma på. Vi kan man ha el? Ja, de frågar du vill ha el. Ja, precis. Ja, är det panik så kan vi ta el. Det är inte så dyrt. Nej, vi kan kolla det om vi känner att vi behöver. Ja. Men där kan man också fylla vatten och sådana saker. Det är en väldigt enkel camping. En väldigt fin av de som äger den är jättegullig. Han kom och hjälpte till och han ger vatten och han blåste upp någon badgrej till barnen. Ja, just. Och varje gång när vi kommer dit så, åh, det är det som kommer. Ja, men det blir kul. Vi var ute och vi skulle ju låna en sån här, eller hyra en trampbåt förra gången. Ja. Han bara, nej, nej. Låna den och så fick vi lägga ut på Instagram. Liksom. Jättegulligt. Ja, han kände igen oss från året innan. Det var kul att se när vi kom igen. Mm. Med en annan fordon. Ja, först hade vi husvagnen. Sen kom vi med vanen. Ja, och nu har vi... Jag tror det lät som det rann raka vägen ut. Ja, det gjorde det inte. Och sen så... Ja, nu kommer vi med husbilen. Så att det är tredje kvarset vi kommer med. Mm. Det blir fint där. Ja, absolut. Kan det var en sjö att bada i. Och det gillar vi egentligen mest. Ja. Barnen säger ju att de vill ju ha vanligt vatten, inte saltvatten, men de badar ju saltvatten i världen. Och Ture vill ha havet för sin sandstrand. För sandstrandsleken. Ja. Jo, men de badar ju inte så mycket, de leker. Nej, det är ju där nu vi är här också. Ja. Så jag fick, till slut så kom han ut. Nej, men nu... Klockan är typ 7 på kvällen och vi har inte filmat något idag för jag... Vi har åkt bil typ hela dagen. Vi har stannat... Jag stannade första gången för att göra det. Kommer inte ens ihåg. Nej. Vi sa... Ja, jag vet inte. De badade och alla grejade på i alla fall idag på förmiddagen. Sen så åt vi lunch i husbilen, sen åkte vi iväg. Och nu har vi kommit till Karlskrona och vi har varit och ätit middag på Burger King och vi har varit på Ica Maxi och handlat lite mat inför imorgon. För imorgon då är det så att då tar vi båten över till Polen och jag vet inte hur det är med mat där. Vad finns det? Vad kostar det? Eller någonting. Så vi tänker att vi har ordning en liten matsäck och tar med oss. Båten tar tror jag 9 timmar. Så att det är ju en stund vi ska vara på båten. Så den går 9 och så är vi framme typ 6 någonting på kvällen. Ja, så att vi håller på. Barnen har precis lagt sig. Och Ture väntar på välling. Och sen ska vi försöka få ordning. Någon slags kvällsfika eller fika till imorgon. Jag tog med dem här så tänkte vi ha ordning
de här till barnen. Och så gör vi en sallad till oss vuxna som vi kan äta. Så att vi överlever dagen. Sen så lär det bli att man kan köpa någonting där. Men om det är jättedyrt så känns det som att det är schysst i alla fall en måltid på de här 9 timmarna som vi har med oss dit. Nils, eller Signe och Birk ska försöka dela sängen. Så vi får se hur det går. En av dem har ju sovit på golvet fram och vid kupén förut. Men där ska de försöka sova tillsammans. Så vi ger dem en chans och ser hur det går. Ture han ligger upp hos oss och Nilsson har sängen där nere. Ja, vi var ju och köpte ägg igår också. Jag kommer inte ihåg vad jag visade det. Men vi har köpt hemägg i alla fall igår. Så att det åt jag till lunch idag. Tänkte skulle vara lite duktig. De andra åt korv och makaroner och jag tog ägg. Idag, ja. Vad åt du till lunch idag? Jag vet inte. Kommer du ihåg? Makaroner och korv, va? Idag? Ja, efter att du badade i morse. Nej, det var igår. Nej, det var idag. Det är svårt att leda på dagarna när det går i varann. Men nu är det godnatt, va? Hur går det med madrassen, Ture? Känns det som att... Snarkar inte när vi gör så. Ja, nu ska du få välja oss. Måste du sova så vi orkar med att åka båt hela dagen imorgon. Det blir kul, va? Ja, hela dagen imorgon ska vi åka båt. Nej. Jo. Det tar jättelång tid. Då måste man vara pigg. Ska du säga godnatt? Ska vi vara uppe hela natten? Nej, vi måste sova hela natten. Så att vi orkar uppe på dagen. Men ska vi vakna på natten imorgon? Nej. Nej, det ska vi inte. Vi ska åka 7. Godnatt. Vill du säga godnatt? Okej, godnatt. Vi var ju även in på Biltema snabbis och köpte en ny sån här. Det här är ju en sån som man har på framrutan. Man klämmer fast den här i dörren. Och så den här på liksom för att ja, hålla ute vatten och, eller vatten, sol och värme. Men av erfarenhet från förra året så gick de sönder det här. Så nu tänkte jag i år att vara förutseende och silvertejpa innan de går sönder. Nej men dra en silvertejp bara för att hålla ihop ja, de olika delarna. Va? Ska vi inte ha dem här? Jo, vi ska ha dem här, tror jag. Men hade inte vi sagt godnatt? Eller har jag... Tänkte jag fel? Tänkte jag fel? Tänkte jag fel? Mm. Nej, men bara så här. För att den ska liksom hålla ihop. Så jag vet inte vad det var som gjorde att den liksom lossnade. Så det är likadant på andra sidan. Men skämtar de med den? Den är sönder. Ja. Va? Det är så dålig kvalitet. Men vadå? Den här måste ju vara sönder sedan innan. Skitsamma, jag orkar inte. Det måste jag säga ändå är liksom det negativa med husbil. Att det är inte så att någon bara kan åka iväg. Det är bara att tejpa. Det är bara att tejpa, jajamän. Hela dagen. Allt som inte går att tejpa med silvertejp är sönder. Men det här går ju bra, det. Mm. Den här måste ju vara sönder i förpackningen. Jag tror hon kostar typ såhär 39 kronor. De kanske har gjort knivar i förpackning. Tror du det? Ja, det är ju inte så bra i så fall. Men så sätter den på den här sidan också. Så jag hoppas att det håller. Tips. Jättebra billig grej, men sätt lite tejp innan för att liksom hjälpa till att hålla. Man biter inte på tejp. Nej, förlåt. Man ska inte bita tejpen. Man klipper. Ja, förlåt. Nu gjorde jag så här. Ja, nej men så att för att hjälpa till att hålla ihop den så vis av erfarenhet. Så, är den redo. Nu ska vi ta hänga upp tvätt. Sätta dit den här. Signe som sagt att la sig här nere. Så att jag behöver det. Du behöver sova, Ture. Godnatt. Jag behöver en sån. Nej, du behöver ingen sån. Nej. Ja, och sen ska vi göra ordning så matteckning så den är också klar till imorgon bitti. För då känner jag att vi kommer troligtvis inte ha tiden att hålla på och jomsa allt för mycket. Så att vi tackar för idag. Vi behöver också där.
vad säger du? Där behöver vi också. Ja, precis. Men där har vi en redan, så den återanvänder vi. God natt nu då. God natt. Jag har försökt att börja i ordning det här fikat vi ska med oss imorgon. Så jag har ju med mig de här, så jag gjort ordning att de har pannkakor. Jag stekte små pannkakor, pasta, ägg, riskaka och en liten sockerkaksbit. Och så var det Birk de här när jag var på affären, så att då får jag med varsin sån till det. Det är inte så lätt att få till så mycket när man är i husbilen, eller ja, så lätt att få till, men eftersom när man kör på båten så behöver man stänga av gasolen, så vill vi liksom inte fylla upp. Men så vill vi inte fylla upp kylskåpet med för mycket mat ifall det liksom skiter sig med värmen. Vi har stoppat in vattenflaskor i frysen som vi ska flytta då till kylen när vi ställer bort husbilen på båten. Men det känns dumt att fylla den med massa mat. Dessutom så är mat billigare i Polen, så att vi tog lite av vad vi hade. Vi hade ju köpt hemägg igår, så att pannkakorna är så här fint gula. Det ser ut som det är saffranspannkakor nästan. Men det är det inte. Sådär. Barnen blir inte så hungriga. Det här var det jag hörde till oss. Tre ägg, några makaroner och lite pannkakor. Men ja, lite sockerkaka också. Så att vi ska väl försöka övriga på det. Sen så har vi med oss äpplen och bananer. Det blir bra. Vi överlever. Och som sagt, är det så att vi inte håller på att överleva så finns det ju mat på båten. Men ja, jag tror jag har sagt hej då idag redan. God natt. God natt. Du är fortfarande vaken. Det här är typ en timme senare. Så att, vi säger tack för idag i alla fall, så syns vi imorgon bitti igen. God morgon. Klockan är typ 7:30 snart. Så vi ska åka mot båten. Först ska vi åka och tanka, för det glömde vi igår. Och så kollade vi upp dieselpriser i Sverige och Polen. Och insåg att vi kommer inte behöva liksom leta ett land där det är billigt, om man säger så. Utan dieselpriset ligger ungefär, ungefär lika i de länder vi ska till. Jag har inte pratat någonting. Vi försöker få liv i Birk. Han var uppe ganska sent igår. Eller uppe, men han vägrade att somna. Så vi försöker få upp han. De andra sitter redo. Och jag hittar inte min ögonbrynsborste. Det är stora problem här. Ja, nej, men så att vi rör oss mot båten. Det är lite spännande. Är ni redo? Nej! Är du inte redo? Jo! Snart. Bara brallan kvar. Tur och Signe, är ni redo för att åka båt? Ja! Ja, kapten! Kapten, hugg oss! Är mamma kapten? Nej, ja. Nej, Erik kapten. Nej, Erik har inte dålig mage. Erik, stor. Om vi sjunker så kommer kaptenen dö. Jaha, det är för att vi bara tänder. Jag hoppas vi inte sjunker, va? Nej, men det är för att, kaptenen, den hoppar av sist. Ja, precis. Nu ska vi åka en häftig båt. Man ska få in bilar och grejer. Då blir det tungt. Ja. Om man skulle sätta den på en liten väg, då vägen skulle... Men Titan...
vet inte. Vi stänger dörren. Vad ska vi? Vi går. Det var ju dåligt där inne. Därför det blåste. Det har varit som korsdrag, tror jag. Det låter inte här. Det låter ändå upp hit. Ja. Oj. Nej, flytta upp en till båt. En till båt. Erik, vill du så? Alltså. En till. De vänder båten där. Vänder den? Kolla, de kommer att tuta. Aha. Han vomtar. Häftigt. Jaha, gummi. Nej, nu går vi baka. Skynda dig så får du chans att ditt liv. Där. Det är bra att rädda dörren. Det är du. Erik, jag visar dig. Jag vet inte riktigt. Han vet ju inte. Jag tycker om den mackan. Jag köper allt. Är det mest rinko? Det här är våra. Det är min macka. Det här är min. Min pannkakor. Jag fick fort studion. Sista vallen, som vanligt. Ja, men jag fattar inte hur det var så här. Vi var inte sen. Nej. Men sen, det är ganska tomt, så jag tänker det kanske många som inte har... Alltså, det är inte fullt med bilar, tror jag. Nej. För det är väldigt mycket utrymme. Ska du köra redan? Ja, de håller på. Oj. Kanske någon som har glömt sin bil. Nej, det kanske inte... Det kanske inte tar sån tid, men jag ska... Jag sånt här gör mig lite nervös, kände jag. Min plats. Regn. Det var inte det vi beställde. Alltså, vad tycker vi om att åka båt? Första bara här känslan. Nej, inte var en grej. Nej, skittråkigt. Det var kul liksom första timmen. Ja. Jag tror faktiskt att vi... Unga är tröttna till slut. Ja, det tog alldeles för lång tid. Vi åkte 9... från Sverige och nu är klockan 7:30 på kvällen alltså. Och det är alldeles för lång tid. Kanske man åker på natten och sover. Men att, ja, men att åka på dagen, nej tack, känner jag. Det är som att åka tåg mitt på dagen. Ja. Visst, nu kan man ju röra sig och gå runt och man kan äta och sånt, men nej. Nej, jag kände inte att det här var våran grej. Men ska vi åka, alltså jag kan tänka mig åka båten tillbaks också, men då ska vi göra det på natten om min sovhytt. Ja. Tänker jag. Ja, inte annars. Nej, det här är... Nej, det var inte... Inte vad vi tänkte oss kanske, eller jag vet inte. Vi har väl åkt båt förut. När vi bodde i Göteborg åkte vi ganska ofta mellan Göteborg och Fredrikshamn. Bara för att... Ja, men bara för att åka båten liksom. Men... Det var 3 timmar som det var. Ja, det var liksom lagom. Men nu är vi framme och vi väntar på att få köra av. Sen vet jag inte vart vi ska. Nej. Jag har ingen aning alls, känner jag. Nej. Jag kollar lite. Är det ljust ut eller mörkt ut eller hur det är? Lite ljust. Lite ljust. Mm. Ja, så vi får se. Jag tror vi ska stanna här i området i alla fall, bara hitta någonstans för att sova i natt. Sen imorgon, det skulle inte ha så fint väder. Och barnen var lite sugna på att vi fick någon så här reklam om ett stort köpcentrum som hade typ 7 lekplatser också i... Nu kör vi. 7 lekplatser i det där köpcentrumet. Så att... De var lite sugen på att spana in dem. Och ja, köpcentrum är aldrig fel. Jag kan ju offra mig för det liksom, det är så. Men om det ändå är snygg väder så tänker jag att vi gör det. Och hoppas på att vi kan stanna till dagen efteråt och kanske bada då. Innan vi åker längre söderut. Det är väl planen, tror jag. Ja. Nej, hur spelar du?
bilar här. Kanske följa efter de andra husbilarna. Ja. Jag tror att man ska vara lite på sin vakt och följa efter och känna liksom att man är en i gänget. På vägen hit så var vi inte en i gänget en stund, vilket gjorde att vi hamnade på en parkering istället. Så att följa efter den framför mitt tips. Jag undrar vart den ska. Och så hoppas man på att den vet vart den ska. Precis. Ja. Men ja, vi kör av och är framme i Gdynia i Polen. Och ska sova. Vi kanske letar fram lite kvällsfika typ bara. Och sen lägger barnen så fort vi hittar en plats. Och vad platsen blir har jag ingen aning om heller. Nu var det inte mycket vi visste, men... Så brukar jag. Jag vill egentligen att vi bara ska ställa oss någonstans typ på frikampa. Men jag vet inte om man får. Det är många ställen man inte får det på, men många gör det i alla fall. Nu byter han fil. Varför gör han det? Jag vet inte. Man får inte byta filen. Det är ju heldraget här. Vad ska han in där och göra? Man ska följa efter den där. Men nu kommer en gul, människa här. Är det han som håller på och bråkar? Oj, nu har han på att tappa skon. De som bestämmer. Ja, men han säger ingenting åt oss. Eller som gubbe i vägen. Vi kanske inte ska köra på han. Ja, här kommer han med. Varför? Hittade fram till en plats. Det känns alltid lite så här, jag vet inte, osäkert när man kommer och ingen fler står här. Det ligger en kyrka här, något akvarium av något slag. Det borde vara något typ hotell, för det känns som att folk går runt med resväskor. Och det här då, sa givetvis barnen. Jag vet inte om ni ser, men det blinkar ganska mycket där borta. Lite tivoli. Vi ska inte ut ikväll. De tror att vi är i Italien, för sist när vi kom till Italien så råkade vi också hamna precis bredvid ett nöjesfält. Men det ser inte ut som det är öppet. Eller det blinkar och låter därifrån, men det är inget folk där. Så att, jag vet inte. Nej, men det känns alltid så här, och så vet inte. Tyvärr är det väl så att länderna när det är över här känns lite så här, jag vet inte. Varför? Lite osäkert eller så. Men det blir bra. Nej. Äntligen framme, säg. Ja, åka vet du fan fint. Det var kul att åka båt. Ja, det tog lång tid bara. Ja, flera dagar. Ja, det gjorde det. Men ska vi ta och säga godnatt och tack för att ni tittat kanske? Ja. Godnatt. Hej då. Vi åker vet du fan fint.